morgon den 11 oktober. Klockan har slagit 7:25. Så, strumpor till sen. Jag har ju köpt inneskor. Jag avgudar dem, men jag är inte van vid det, så jag glömmer bort dem. Men jag är så tacksam att jag slipper ha strumpor. Jag älskar strumpor, men just nu så tycker jag inte om strumpor. Aj! Åh, gud, sånt ni ser det där. Herregud. Ja. Den får inte jag glömma idag. Shit, vad skönt. Nu blir jag lite stressad. Kycklingen måste frysas in idag. Jag ska inte ha räksallad. Det var bara på mitt smörpaket. Då ska jag ha en, jag ska ha ost, jag ska ha marmelad. Marmeladen är framme. Jag har inte satt in den. Jag ska faktiskt ha drickyoghurt idag till lunch med bröd. Jag ska göra, vad är det heter nu igen, med salami. Jag känner att jag behöver äta upp den. Så ser det ut. Jag ska koka kaffe. Jag är i bra tid, känns det som. Så, ut med mjölk. Har jag glömt att ställa in mjölken? Nej. Det är en där. Nej. Den har jag inte lagt där. Det är någon annan som har gjort det. Nej. Saft har jag påbörjat, men det ska vi inte ha nu. Så, kaffe. Frukost. Vi ses senare. Tillbaka. Jag ska sätta i mitt kors örhänge. Jag har satt dit en sådan. Den är väldigt stor och tung. Men det får bli som det blir, helt enkelt. Korsa lila eller någonting. Det är på mig hur man ser på det. Och sen tyckte jag att detta blev skitfräckt med denna kommunikationen. Och jag känner lite så att jag har ett, ska vi se här, ett annat hjärta här. Sånt också, en liten pluppis. Och den är jättesöt. Och så. Men det blir för mycket hjärtan om jag ska ha två på samma örhäng. Alltså, jag är inte där än. Det kommer säkert att jag skiter i vilket, bara trycker på för att jag vill ha. För jag har ett annat hjärta här också som man hänger i. Så liksom, och den är så skitsnygg för det är lite så, vad är det heter, marmorstil. Det känns som att det är någon typ av sten för den är rätt tung ändå faktiskt. Jag ska kamma ut mitt hår för jag tar schampo. Jag ska ta lite hårolja i faktiskt. Och det låter jättekonstigt kanske för först tar schampo i för att det inte ska se fett ut. Men den här håroljan med den här som jag visade så, eller jo, eller den lägger jag kanske inte ut. Jag filmade det igår men jag kände liksom att jag kanske inte lägger ut det för jag känner, jag kunde inte låta bli att filma men jag vill nog inte lägga ut det. Det blir nog mer som dagboksaktigt till mig själv för att få en paus. Jag kan, ibland blir det bara pauser bara sådär. Och för er har det egentligen blivit en paus under den här veckan som har varit. Men inte för mig, för jag har filmat under hela veckan. Ni har redan fått en video nu, klockan är 9. Och det kommer en till. Och denna ska läggas ut imorgon. Så att jag är lite på banan igen. Och jag vill säga nu, faktiskt redan nu, att jag, det kan bli så att det blir sådana här uppehåll. Lite när som helst. Så ni tänker på det. Men jag filmar varenda dag. Jag kanske lägger ut. Det blir svårare för mig nu att redigera. Eller inte redigera. Men hitta mina videos. För jag gör inte den här vignetten längre. Och ni har inte sagt någonting om den. Och det är rätt skönt. För att jag slipper den vignetten. Den är inte krånglig. Det är bara till att lägga till. Jag kan lägga till den igen för min egen skull. För att det är lättare för mig. För att ibland så blir det så mycket jag faktiskt.
Åh gud vad det såg ut. Så jag har kammat mitt hår och satt i torrschampo och satt upp det. Och så blev det så här. Shit. Och kanske skriva datumet igen. Istället för att säga det. Alltså jag är lite så. Först gör jag så. Sen gör jag så. Sen går jag tillbaka. Och så. Men jag känner lite så att jag frågar inte er. Jag känner efter själv. För att det ska vara lättast för mig. Men i alla fall, jag kan säga i alla fall vad det är för dag. Det kan nog underlätta väldigt mycket jämte till min redigering. Och sen skriver jag dagens datum och klocka. Det kan jag faktiskt göra. Om inte jag säger dagens datum och klockan. Det får vi se. Faktiskt. Jag ska putsa mina glasögon. Jag ska sätta på mitt örhänge. Så får vi se om jag kan filma någonting på jobb idag. Jag har fixat min lunch redan. Jätteskönt, så jag börjar tänka på det. Jag ska snart gå. Det var tänkt att jag inte skulle ta min tjockjacka nu som jag har använt. Men det får nog bli den ändå, för jag har glömt bort att fixa med det. By the way, jag ska ju gå 10 över runt. Och klockan är snart 5 över. Alltså jag har redan pratat i 5 minuter. Så vi ses när vi ses, helt enkelt, under dagen. Så då är jag på jobb. Klockan är 9:50. Jag har fixat... Alltså det är jag... Ska vi se så att ni ramlar baklänges. Jag ska koppla dem snart. Men jag har gjort... Eller har börjat med att göra schema på min almanacka. Och jag har ju gått över till... telefonens almanacka. Alltså den är så bra. Herregud. Alltså så skönt att de har gjort att man kan vad heter det? Fixa med färger. Ja. De hade ju bara 3-4 färger. Ja. Och de var låsta. Jag tror ja, man kunde sätta en namn. Jag hade ju 3 namn. Jag hade på en färg hade jag min kurator, min boendestödja och min kontaktperson. För att kunna utnyttja färgerna maximalt. Liksom. Nu gjorde jag en färg till min kontaktperson, för jag hade inte gjort det. Och jag hade redan planerat in till nästa vecka. Vi ska göra utflykt, inte den här veckan, men nästa. Och då ska jag kolla upp tågtid härifrån. Till Malmö. Mer säger jag inte. Men i alla fall så. Ja. Jag har redan kollat upp. Det är ju som jag är. Men jag ville kolla så att jag kunde. Alltså jag har tänkt. Att det är svårt att filma här. Det är skitsvårt. En deltagare jag inte tycker om. Alltså hon pratar hela tiden. Och hon är jättesjälvisk faktiskt. Bara pratar om sig själv. Alltså jag kanske är väldigt självisk här inne, för jag har ingen annan att prata om. Jag vet faktiskt. Om jag är det så ber jag mycket om ursäkt. Jag ska göra spellistan nu. Jag är så taggad. Oh my god. Jag måste bli bra. Oh, nu plingar det här också. När folk kommer inte in. Antagligen. Så, men i alla fall. Vi ses under dagen. 5:55. Jag ska träna. Jag är ombytt. Det är bara skor som ska på. Annars är jag done. Och det är mina träningsskor. Och filmen har börjat snurra. Fan vad bra. Jag har ju sett den. Det är ju Harry Potter. Och Hemligheternas kammare som jag ska titta på. Jag lär ju inte se hela filmen. På den där. Korstrainern. Gud vad det var sånt. Där. Nej, nej, nej. Vad skulle jag ha här? Jag skulle ha lite text. Jag vill ha den jättegärna på. Nej, gick jag förbi. Engelska.
Det är ju inte lönt att det står brittiska, för det är ju... Nej, jag ska ha svensk text. Gud vad jag är dum. Jag har ju som sagt inget djup, så jag vet inte om den är dubbad svenska eller om den är på engelska. I don't know. Jag är jätteglad. Jag ska tända faktiskt. Nej, men jag är jätteglad, för jag kollade... Jag sparar ju pengar till min pension. När jag blir... Åh, tjusan, hejsan. Aj, det gick inte. Helvetes jävlar. Jag hatar den när det går. Direkt. Hatar det. Nej, just det är så att jag har ju redan pensionen på grund av att jag får pengar från Försäkringskassan och är i inskriven på LSS. Så jag får ju redan pensionspengarna. Men när jag flyttar till Kristianstad, när det blir av, det vet vi ju inte. Men... vet man ju inte vad som händer där. Jag kanske får ett jobb. Ett riktigt jobb. Där de kan ta hänsyn jämte till mitt handikapp och mitt psykiska tillstånd. Och det kanske blir också bättre om jag kommer härifrån. Det vet, alltså, man vet ju inte. Många känner liksom så. Men det spelar ingen roll var man bor någonstans. Man har dåligt ändå. Jag vill inte tro på det. Jag måste hagga fram för mig bra. Jag mår inte bra att vara kvar. Alltså liksom. Och det dilemmat måste jag ha och leva på just nu. För att annars hade jag inte funnits kvar. Seriöst. Jag vill inte skämma någon. Men så är det faktiskt. Och det är mycket med kuratorn i Lund som har hjälpt mig att orka finnas här. Fast jag har inte sagt det så på bemärkelsen till henne. Men om inte jag hade haft henne så... no fucking way. Jag hade inte blivit 30 ens. Seriöst. Jag hade inte orkat. Så... men i alla fall. Det blev bra med pengar. Jag gick ju minus i... vad blev det? Alltså det står helt stilla. Alltså mitt huvud är så trött nu. Under semestern, under juli månad gick jag ju minus och det blev ju juli, augusti. Så det blev minus i augusti. Jag gick inte så pass minus så att jag inte kunde betala hyran, absolut inte på den nivån. Men det märktes på mitt sparande, för jag räknar på det. Men jag har kommit igång igen. Jag använder ju inte fläktarna på samma sätt. I och med att det inte är värmefläktar. Men jag kommer ju köpa mig en till helgen nu. Som det ser ut som. Och. Jag kommer använda den. När jag sitter och fryser. Jag kommer inte ha den snurrande. På grund av att jag behöver mina pengar. Jag har ju velat ha köpa mig en crosstrainer. Jag har tänkt spara långsiktigt. Fram till nästa år. Och så här. Men jag behöver inte det längre. Seriöst, jag behöver inte det längre. Och det är jätteskönt verkligen. För jag har redan pengarna till den kosttränaren. Men sen är pengarna slut. Till kosttränaren. Där blir inte mycket över. Och det känns lite så. Då känner jag lite så. Jag vill ha kosttränaren. Där är pengar som sagt. Men jag behöver inte slänga mig ovanpå den. För att jag känner lite så att den har nu stått där i evigheter. Vi kan köra in om och fråga på Jula. Är det någonting ni har kvar? Är det någonting som försvinner eller någonting sånt? För då får jag ju liksom tjoff, ta det liksom. Denna kosttränaren ska till... skrotan. Och den är så pass gammal. Den har stått länge. Det är nätt och jämt att jag har stått på maskineriet. Jag är så rädd att den ska braka ihop. Så den ska faktiskt till. Och jag vet inte hur mycket man kan ta sär. Den är heller. För jag kan inte ha två stycken här. Det finns inte. Och det finns inte plats med den inne i källaren heller. Eller så tar man med den om hon vill ha den igen. Då får den stå där med dig. För jag är så taggad på den jävla kostnaden, om ni förstår icke detta. Och ändå så har jag till pensionen. Och ändå så har jag till pensionen, så då har jag mycket pengar. Men sen beskrev jag viktiga pengar, för jag skriver upp det på telefonen så jag håller koll.
Och då menas det på liksom en ny tv om den går sönder. Va? Ny soffa om den. Jag vill ju ha en ny. Den jag vill ha kostar ju bara 10 lax som jag har pratat om. Så jag är ganska långt ifrån. Nej, det är ju inte. Nej, det är jag inte. Det är 2 månader ifrån jag är. Oj, nu avslöjar jag ju mig. Oj, oj, oj. Kanske ska köpa en ny soffa istället. Nu blev det jag vet. Nej, det blir kostnaderna. Jag ska köpa mig en ny soffa när jag flyttar. Alltså, samband med det. Och då har jag nu fått ihop igen till någon. Alltså så, jag kommer ju ha den här budgeten fram tills jag flyttar. Sen ska jag ju inte ha gud. Ska ha gudman precis när jag flyttar dit. Så den personen hjälper mig att sätta in allting på. Jag kollar så inte någonting var öppet här. På autogiro. Så att allting går automatiskt. Ja. Och, så jag inte behöver liksom tänka på det. Jag kan gå in och kolla en gång i månaden. Bara för att checka läget så att allting stämmer. Och så här. Och så kommer jag väl ha denna gudmannen i. Runga släng ett halvår. Bara för att vara säker på att allting funkar som jag vill ha det. Och om det funkar som jag vill ha det. Så har jag ingen god man. Då löser jag det själv. Och jag tvivlar inte på mig själv. Det är bara det att. Just nu. Jag har ju funderat för att ta bort min god man redan nu. Seriöst. För hon. Gör inte jättemycket. Men det är så mycket pappersarbete. Jämt till flytten. Så jag behöver henne till det. Så jag har slutat ett tag till. Nu har jag snart pratat i 10 minuter. Och det ska inte bli så långt. Men nu kör vi med träningen. Så ses vi efter att ha sett hur det gick. 16:30. Jag har inte börjat äta middag innan. Jag har lyssnat på musik fram till nu. Jag fick avsluta korstränaren. Jag vet inte hur länge jag stod. Men jag fick ångestattack. Faktiskt. Så, men det var skönt att jag fick träna lite ändå. Men jag har inte stretchat något. Aj, aj, aj. Det blir inte bra imorgon i alla fall. Jag har inte duschat heller. Så jag precis. Nu kände jag liksom att mina öron. Ja, ni ser så att jag har varit. Och detta är svett och tårar. Seriöst. Det bara rann. Alltså jag fick sån ångestattack så jag vet inte vad. Åh, jävlar. Men det var skönt att få shaka loss lite med musik faktiskt. Jag lär ju sova gott i natt. Det blir kyckling idag för jag måste frysa in kycklingen. Jag måste bara duscha av mig innan jag äter. Jag kan inte äta i det här messy greasy majs. Men jag vet inte vad jag ska göra med kycklingen. Dela den i små bitar och koka den. I grönsaker eller någonting. För det ska gå snabbt nu. Klockan är ändå 16:30. Jag brukar ju sitta och äta ny. Typ. Eller börja 16:30. Ja, jag avklarar med träning runt vid 3. Och duschar 15:45. Ja, precis. 16:30. Ja, precis. Då börjar ju maten 16:45. Så jag brukar äta nu. Ja, precis. Så det är en timme senare. Alltså på alltså exakt tid. Gud vad jag är, men jag kan inte tänka nu. Ja, jag dricker mer vatten. Det blir nog en del saft faktiskt. Den är ju utan socker så att det är bara till och hela. Nej men det var jätteskönt verkligen. Nej men jag har planerat in träning för hela december nästan. Utöver de 2 sista veckorna när det är julveckan och nyårsaftonsveckan. Där tränar jag ingenting. Men annars tränar jag från månaderna går ju in i varandra. Så slutet på månaden efter december.
november, december. Slutet på november, in i december börjar jag träna. Så på måndagen där, för jag tänkte faktiskt utnyttja situationen och sen då ta ledigt där faktiskt. Och jag ska försöka träna nu fram till jag får ett avslut med min kurator. Jag hoppas att jag får det, för jag liksom, jag är jättenöjd med min kurator som det är, men man vill ändå ha ett avslut. Hon har ju ändå varit min kurator i flera år. Fan vad jag tjatar om det. Jag är tyvärr ledsen, men jag känner liksom då, vad hände? Alltså, jag fick inte något avslut med min före detta kontaktperson. Hon bara liksom klippte av tråden. När jag sa till henne att det inte klickade, då blev hon skitsår och bara sket i vilket liksom, och bara gick vidare. Inget avslut, ingenting. Men här är det ju något som har hänt. Min kurator kan ju bli sur på mig, men det är inte henne, det är inte det alltså. Så, men ja, och men det känns jätteskönt verkligen, och jag ska, det är jobbigt nu, det är lite jobbigt faktiskt, seriöst. Jag ska träna mina tre dagar, de måndag, onsdag och lördag faktiskt. Och sen nästa vecka så blir det bara två dagar, för att jag tränar. Jag vet inte om jag kommer träna fredag nästa vecka istället för lördag. Men jag blir så himla trött dagen efter. Det är ju det. Jag ska tvätta imorgon bitti, men jag är ändå mer eller mindre sängliggandes. Men det ska bli så skönt. För jag ska bädda faktiskt upp i stora rummet med vintertäcke och täcke. Och öppna upp min balkong och mysa med kylen. Alltså det var så jävla skönt sist faktiskt. Alltså det var faktiskt det. Det var riktigt nice. Alltså det var, nej men det var helt sjukt. För först, när jag steg upp och åt frukost, så tog jag min dusch och så tog jag en nap där med blött hår utan att öppna upp mitt fönster. Och sen åt jag mellanmål och så kände jag liksom att jag måste lägga mig ner igen. Och då meckade jag med stora rummet. Ja, men det var så jäkla skönt. Och jag fick faktiskt, när var det? Var det i söndag? Så jag låg med mina hela dagen. Men det var så himla skönt. Det var jätteskönt. Ja, just det, jag fick inte så många timmar den natten. Så var det. Men jag kommer ha tid på onsdag faktiskt. Jag har bestämt mig för det. Jag ska stiga upp imorgon 6:30. Och på onsdag 7:15. För att träna cirka 7:30. Nu kommer jag inte kunna, jag vill inte rigga upp på kvällstid. Jag vill egentligen göra det vid 7-tiden. Men korsorna står mitt i golvet. Det känns det som i alla fall. Jag trivs inte med det. Jag vill egentligen inte ha den där korstränaren. Faktiskt inte. Men jag vill möblera om. Jag tänker lite så om vi skulle... Mamma... Jag är lite inne på att jag går ut till Center Syd till helgen. Och äta lunch och bara gå och strosa lite. Eller om vi tar min möblering istället. Jag vet inte vad är mitt prio egentligen. För jag vill ju sitta och äta i stora rummet. Jag har ju velat göra det hur länge som helst. Och jag måste ha hjälp. Jag kan inte göra detta själv. Jag måste ha det här sällskapet med att plocka undan. Eller bara liksom sitta i soffan, så gör jag. Men börja ha sällskapet och sen liksom flytta runt grejerna överlag. Faktiskt, det skulle jag behöva. Alltså, ja, det behöver jag igen med faktiskt. Så. Och sen nästa helg. Men jag känner lite så, vi har inte varit på Center Syd på 100 år. Alltså på väldigt länge. Var vi där i somras? Som en dagsutflykt. Körde vi dit?
Jag kommer faktiskt inte ihåg. När gjorde vi nog? När gjorde vi aldrig? Vi fick aldrig in det. Vi hade alldeles för mycket vi ville göra så vi fick inte in allt. Nej, så då blir det nog sent och syd. Jag ska... Mamma får ringa mig imorgon, senast på onsdag. Jag känner lite sent nu att hon ska ringa. Och jag som sagt tränar ju på morgonen på onsdag. Och det är så skönt nu när jag tränar hemma att jag kan bryta ihop under tiden jag tränar. Och jag försökte, det gick okej, men jag fick göra det och avsluta. Men jag kände liksom inte, jag skäms inte över att jag gråter, men det kan bli en jobbig situation när man är någon annanstans jämt till gym. Jag pressar inte mig själv till träning. Jag hade ingen ångest inför träningen, ingenting. Det var bara någonting som triggades igång helt enkelt. Jag tror, alltså jag har blivit som grubblare nu. Sen min nya kurator, alltså jag skojar om det. Allting flyter upp till ytan igen. Jag pratar så mycket med mig själv. Och det gjorde jag nu också, eller ja. Typ, jag skällde ut vissa personer ska jag säga. Men jag gör ju det som att jag ser dem framför mig. Jag vet inte om det hördes ner till grannen. För jag hade ju hörlurar på. Med musik. Men ja, jag var skitförbannad. Men det är rätt skönt att få det ur. Och det är skönt att jag kan träna hemma. Och liksom ändå... Jag stod kvar på korsfänan och trampade och grät samtidigt. Så det hade jag inte kunnat göra när jag på träningen. Det hade jag inte gjort. För det har hänt någon gång att jag har brutit ihop fast när jag är klar. Då slappnar jag nog av. För jag vet om att det är svårare för mig att bryta ihop där. Men då har det ju varit så skönt. För liksom, då har jag gjort min stretchning något sånär i alla fall. Eller så har jag öppnat över det för att... Jag bara känner att tårna kommer när som helst. Så nu pratar jag i 10 minuter igen. Alltså vad är det för fel på mig? Imorgon ska jag sätta mig och redigera och lägga ut. Det blir ingen redigering idag. För jag tror inte det i alla fall. För jag hinner inte med någon powernap idag. Jag ska ju som sagt duscha nu. Och sen ska jag duscha en gång till ikväll. vad blev klockan? Ja, klockan hinner nu bli 5. Under tiden jag står och duschar. Och ska jag duscha vid 7:30 igen. 7:20. Eller så blir det dusch vid 8:30 kanske. Det kanske är skönare. Vid 9. I så fall. Ja. Det finns ju ingenting på tv. Ingenting alls. Men i alla fall, tjusen här sen. Duschen, jag ska brusa en tablett och sen ska jag äta kyckling idag. Det ska faktiskt bli gott, men jag vet inte vad jag ska göra med den. Jag kan inte stoppa in den i ugnen för det tar alldeles för lång tid. Nej. Men annars gör jag ju bara något lätt. Kokar den med massa grönsaker. För jag har broccoli, jag har jag har potatis också. Jag gör mig någon typ, inte soppavariant, men någon sån, inte potatis. Den ska ligga i blöt. Eller, det tar så lång tid att koka den. Men det ska ju bara kunna ta några stycken faktiskt. För jag ska göra det i min bestäckpanna där, tänkte jag. Kör ner allting där i. För jag ska ändå liksom, ja, jag gör faktiskt det. För jag ska vi koka potatisen. Det går lite på hur stora skivor eller klyftor man tar och sånt. Men den ska ju minst koka i 20 minuter. Det är samma sak med morötterna. Och löken ska bara läggas i. Kyckling ska bara få lite yta. Men då behöver jag inte stycka den ju. Behöver jag faktiskt inte stycka den. Och broccolin behöver ju inte så jättelänge heller ju.
Ja, men då kör jag på det. Blir lite, inte soppa, men någon gryta av något slag. Perfekt, då har jag någonting där. Men jag avslutar. Vi ses imorgon, så får ni ha en bra eftermiddag kväll.